Ja, det här ska jag gett upp. Det är ganska starkt. 13 miljoner sägs det. Så vi får väl se. Då kör vi. Då kör vi då. 1, 2. Tack för den här tiden. Ja, 3. Vi startar timern där. 2 åt gången. Det var 4. Det var 6. Jävlar. 8. Hur känns det? Bara känns lite. Lite. Det är grymt. Mycket grymt. Jag är imponerad. Man ska svälja ner det med. Ja, men glöm inte bort att jag tog bara. För i helvete. Var det 8 stycken? Det är 8 har du tagit. Nu är 10. Nu bara känner. Ja, det kommer steg där. Det här är... Tolv. Nu bara tårarna kommer. Ja. Då kommer nog snart att få lite hicka också. Mm. Fy fan! På en skala nu. Var ligger vi? På 1-10 är det väl 7 kanske. Det är starkt. Det går man hickarna. Jag bara skakar armarna. Ja. Åh, fy fan. Fjorton. Har du gått upp på skalan? Nej, inte så farligt faktiskt. Det är värst på tungan. Mm. Men här är det starkaste du äter. Ja. Oh. Karl är inte med den andra handsken sen. Kan någon hämta papper till honom? Rent papper. Ta 2 olika tussar. Det är gott om tid, det är 7 minuter kvar. Ja, det... Men det är problemet att det stegrar. Det kommer inte att ligga still. Ja, det är grymt. Det är jävligt imponerande. Här har vi tiden. Det är det här som är kvar. 1500 spänn, Andreas. På dig, på liven. Ja, det är säkert. Amen. Mjölken, det kommer väl nu det. Känns så. På skala nu då? Nej, det är inte så farligt så heller. Det är inte värre. Men du vill absolut inte stoppa in dem där vunnen. I satan. Stället ser ut på YouTube sen nu. Men du har inte fått hicken, Andreas. 6 eller 8 tog jag kvar. Ja. Det är något som är krossade där, men det är ju... USAs fel.
Det är grymt jobbat, Andreas. Jag är jävligt imponerad, kan jag säga. Fy fan, du gör det här! Du gör det! Halva tiden har gått. Det är ändå gott om tid och du är ju i fas. Mer än i fas. Kanske inte känslan i kroppen, men... Han gör det! Bort med det här nu. Då kör vi om det. Kör vi om. Nu ska du sitta i 5 minuter och efterbränna. Grymt. Grymt, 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 grymt. Halsen, ja. Det gör det. Har du höjts på skalen? Ja, det är lite. Upp på 8-9 i alla fall. Ja. Nu är det smärta. Ja, du har haft en bra inställning i alla fall. Ja. Men det är ändå starkt. Det är många som tittar. Just det. Men de tycker att du är duktig. Alltså, han kommenterar det. Är det värt det? 1500 spänn. Du kommer inte att göra om det i alla fall. Nej. Det är det du väntar på. I utvägen. Nej, du tänker inte jag filmar i alla fall. 2 minuter, 3 minuter kvar. Först i Sverige, måste jag. Jag vet inte. Nej, jag tror inte att du är först i Sverige att köra en sån här tub. Jag tror det är någon annan som har lyckats faktiskt. Du är nog först på Gotland. Nu är du galen också, bara så du vet. Mm. Hur är det? Ja. Hur mår du, Andreas? Ja, det är bra det. Ja. Du ska till jobben nu. Stegrar det ändå? Ja, svårt att säga. Det är bara en jävla smärta. Det är en jävla smärta bara. Det är inte smärta direkt. Det är starkt bara. Mm. Vad är klockan nu då? 3.05 där. Så det är 2 minuter kvar. Mindre än 2 minuter kvar. Den är väl om mjölken ska bli god nu, va? Oh. Nu är det 1,5 minut kvar. Du
tycker det är värst på tungan just nu. Det här är ingenting du rekommenderar, antar jag. Nej. Nej. 405. Kanske har varit gott med glass, men jag tror mjölken kommer att göra underverk för dig nu. Det är bara 25 sekunder kvar. Fan, du fixade det. Grymt! Tio sekunder kvar. Jag börjar bränna i ansiktet. 5 minuter. Grattis! Grymt, Andrea!